Ja. Jag hoppas jag förstår. Två fina mål ikväll, grattis till dig. Tack för det. Först. Vilken match såg du från bänken? Nej, men jag tycker vi har mycket possession och vi kör bra i första gången. Sen faller vi lite i andra, men så kommer vi tillbaka. Så, och skorade två mål och ja, kör, har flera chanser. Mm. Det var jättestort övertag i första halvleken, spelmässigt, men bara ett mål. Mm. Ja, det var det. Men då också har vi flera chanser som och det är bra. Men vi viktigaste att vi vinner. Mm. Och din egen insats, det är jättebra. Du kommer in mycket explosivt kan man säga. Ja, nej, men när man sitter på bänken så man kommer in med mycket energi och, och det är det man ska när man kommer in och ska spela. Är du lite skadad just nu eller är det bara ett beslut av tränaren att sitta på bänken just nu? Nej, och börja. Det är ett beslut av tränaren, ja. Ja, i bra form och skulle gärna spela. Ja, visst. Men ni har ju en jättebra trupp också förstås. Det har vi, absolut. Vi har jättebra trupp med och ja, stor konkurrens på många platser och det är bra. Mm. Om du blickar tillbaka, det är inte så länge sedan att ni var i Frankrike med norska landslaget. Hur blickar du tillbaka på det? Helt fantastisk upplevelse. Ja, bästa fotbollupplevelsen jag har varit med på. Bara superturnering med många bra lag. Hög konkurrens. Alltså, det var spännande. Det var många lag som kunde nå långt och det var jämnt. Och det är många som säger att Norge är ett lag med perspektiv också för framtiden. Ja, det var, jag tror det var många som tyckte om att se på oss och har truen på oss. Så, så det är fint att höra. Och vi fortsätter att jobba hårt med Martin Sjögren som tränare och det är bra upplagt. Hur är han som tränare? Jag känner honom som från Linköping, men hur är han som landslagstränare? Han är jättebra. Vi är alltså jättenöjda med han, både på och utanför plan. Så de har en bra plan alltså, och det känns bara som att vi blir bättre och bättre. Mm. Han börjar prata lite norska också nu, ja, Martin. Absolut. Ja, absolut. Okej, tack så mycket. Lycka till. Tack.